Hej och välkomna till Linet, det är jag som är Johan och idag så ska vi köra en genomgång av MSI's Z490-moderkort. Alltså moderkort som är gjorda för Intels 10:e generation Core-processorer. Och vi kan väl börja med att fastslå att lägsta nivån är väldigt hög. Det är ju nämligen så att alla de här modellerna ska klara av att köra 10900K eller 10900K eller hur det nu vill säga, den nya i9an i alla fall, som är en törstig bäst som då behöver bra strömförsörjning. Så vi har genomgående bra lägsta nivå på strömförsörjningen och höga specifikationer rent prestandamässigt. Men vi har ju lite olika skillnader. Men innan dess har vi också några likheter. För längs vägen kommer vi ha lite specifikationer i boxar och en av dem är att det står ifall en M2-disk har Frozer. Och Frozer är MSI's koncept för kylning. Då är det då att de har en värmespridare på den här M2-enheten. Men de har också väldigt schysst värmespridning generellt på sina, för de är ju gjorda för överklockning, de här Z490-moderkorten. Och vi ser ju högre prisklasserna går, ju bättre blir också kylningen på till exempel strömförsörjning och M2-diskar. Vi kan också passa på att nämna att vi har väldigt hög kvalitet på kretskorten i den här generationen. Alla modeller är faktiskt i teorin kompatibla med PCIe 4.0, även ifall plattformen i sig inte har stöd för det ännu. Men sen har vi ju massa skillnader, de har ju olika överklockningspotential, olika funktioner och anslutningar och de är olika serier. Och vi har fyra stycken olika serier att prata om, där vi har Pro Series, där vi bara i och för sig har en modell. Den är instegsmodellen och inte gaminginriktad, men är ändå ett schysst moderkort för att det är Z490. Sen så har vi instegsmodellen i gaming-segmentet och den heter MAG. Står för MSI Arsenal Gaming och då entry-nivå fast i ett premiumsegment. Sedan så har vi MPG som står för MSI Performance Gaming som är deras mittensegment. Och längst upp i segmentet så hittar vi MEG som står för MSI Enthusiast Gaming. Och här någonstans kanske kommer jag lista när vi börjar, alltså tidskoder på när vi pratar om respektive serie. Och vi kommer börja med instegsvarianten Pro Series. Och det enda moderkortet som vi har i Pro Series heter Z490A Pro och tufft att kalla det för ett instegskort, för det är ju ändå ett entusiastsegment med Z490-chipset, men är då en enklare variant jämfört med de andra. Vi har fortfarande schysst strömförsörjning, vi har bra nätverk framförallt med den här generationen, men vi saknar till exempel wifi, vi har inte gamingutseendet och det här är också den enda som inte har en förmonterad IO-sköld. Men den här modellen har ändå till exempel MSI DDR4 Boost, deras överklockningsteknik för ditt RAM-minne. Den har också till exempel en Frozen plats, alltså en M2 med värmespridare och lite andra göttigheter. Jag sa precis göttigheter, det var länge sedan. Ja, i alla fall, det här är ändå ett stabilt moderkort och någonting för dig som bara vill ha ett stabilt system, inte vill ha extra överklockningspotential eller de extra funktionerna som den här då saknar och heller inte RGB. Utan vill ha RGB så får du leta dig in i gaming-segmentet och den första modellen som vi hittar där, som då är instegsserien för gaming-segmentet, alltså MAG, heter Z490 MAG Tomahawk. Och det här är då en instegsmodell, men den är faktiskt högre specificerad än instegsmodellen i mittensegmentet, alltså MPG, vilket vi kommer till alldeles strax, och är ganska schysst moderkort faktiskt. För jämför vi den här med Z490A Pro har vi till exempel förmonterad IO-sköld, vilket är väldigt trevligt att se för ett enhetligt, snyggt bygge. Sedan så har vi också då RGB såklart, och vi har dubbla Frozer-kylare på M2-enheterna samt att vi har ett bättre ljudkort, så det är ett generellt lite schysstare paket för en modern gamer, eller snarare en modern gaming-dator. Och ska du inte planera att överklocka särskilt mycket så är det här definitivt en modell som har det mesta man behöver, men inte trådlöst nätverk, vilket vi kommer till med andra modeller. Nästa kort i rangordningen baserat på namn, inte på specifikationer, är Z490 MPG Gaming Plus. Det här är ett väldigt likt moderkort fast det ligger lite emellan Z490A Pro och vårt Tomahawk-moderkort. Så det är också för den instegsgamern kan man säga som vill ha ett modernt moderkort men inte så mycket extra funktionalitet eller så mycket överklockningspotential. I jämförelse med Pro-modellen så har vi till exempel RGB, vi har förmonterat IO-sköld och vi har bättre ljudkort. Men i jämförelse med Tomahawk som egentligen då ska räknas som instegsmodellen så har Tomahawk faktiskt bättre eller snabbare USB-C och vi har också en extra Frozer-plats på Tomahawk, så ja, ligger emellan de två modellerna helt enkelt och är precis som Tomahawk ett väldigt stabilt val för dig som vill ha en schysst gaming-dator men du vill inte överklocka extra eller ja, ha de här extra funktionerna.
Men nästa moderkort i MPG-serien som heter Z490M Gaming Edge Wi-Fi springer ifrån Tomahawk däremot. Det här är alltså ett MATX-moderkort, så det är en kortare variant och tappar därför till exempel några SATA-platser och fläktplatser bland annat utöver PCIe Lanes. Men den har däremot väldigt schysst funktionalitet i övrigt. Här har vi till exempel Wi-Fi 6, vi har lite snabbare ljudkort för frontpanelen och vi har ett ännu finare ljudkort. Däremot så har vi lite långsammare USB-C på bakpanelen, alltså Ion, och vi har inte heller två stycken processorplatser för våra M2. Men sammantaget är det här väldigt välsvarvat moderkort i ett kompaktare format som har väldigt, väldigt schysst funktionalitet för både sin prisklass och sin storlek. Men precis som de föregångarna så är de inte specifikt gjord för extra överklockning utan har bara väldigt bra strömförsörjning. Utan i nästa variant i MPG-serien som är mer inriktad mot överklockning, nämligen storbror Z490 MPG Gaming Edge. Alltså att M1 saknas innebär att det här är ett ATX-kort och det här är utrustat med lite extra fläskigare strömförsörjning än de tidigare modellerna för dig som gillar att överklocka. Om vi jämför i övrigt med MATX-modellen så har vi till exempel samma nätverksuppsättning M2, men vi har ju såklart fler PCIe-platser och vi har fler SATA och fläktplatser och sånt på grund av storleken. Men vi har faktiskt omvänt på USB-C:n där MATX-modellen har snabbare på frontpanelen medan vi på ATX-modellen har snabbare den inbyggda på själva moderkortets IO. Dessutom så har faktiskt MATX-modellen ett bättre ljudkort. Vi går ett snäpp tillbaka. Det är fortfarande bra ljudkort, men MATX-modellen har snäppet bättre. Men ATX-modellen då, riktiga Gaming Edge Wi-Fi, är en väldigt väl avrundad gaming-variant för dig som vill ha ett schysst, funktionsrikt och väldigt modernt som klarar av hyfsat mycket överklockning och ser framförallt bra ut. Nästa modell i MPG-serien heter Z490 MPG Carbon Wi-Fi, gör ungefär lite samma som Gaming Edge Wi-Fi, alltså att det ska vara ett ATX-moderkort som är väldigt väl avrundat som passar gamers som har höga krav, för det är inga direkta svagheter utan gott om funktionalitet, schysst överklockningspotential och gott om extra funktioner har jag redan sagt, men anslutningar menar jag. Och det som skiljer här är till exempel att vi har bättre ljudkort. Vi har också två stycken Frozer-kylare och vi har också en G-Corsair-anslutning som gör det möjligt att koppla in deras RGB-tillbehör eller en sån hub direkt in i moderkortet och styra med MSI:s egna Dragon Hub. Och tycker du om den här kolfiberdesignen så kan vi glatt meddela att vi även har EcoX-varianten som är ett samarbete mellan MSI och Eco Waterblocks. Med andra ord så är det en specialvariant med förmonterat vattenblock, vilket både ser bra ut och framförallt kyl är bra för dig som har en custom loop och vill ha ett väldigt enhetligt och framförallt smidigt sätt att bygga din dator på. Men nu så är det dags att lämna pöben bakom sig och börja prata om riktiga PC Master Race-träsket, för nu ska vi in och prata om MIG-serien, alltså entusiastsegmentet. Och här är ju såklart alla modeller extra påkostade med extra kylning, fetare strömförsörjning som för övrigt också har aktiv kylning på alla modeller i MEG-serien. Alltså att det sitter en fläkt inne vid IO-skölden för att hålla strömförsörjningen lite kallare. Och vi tar väl och börjar med minstingen Z490i MEG Unify. Och i:et innebär att det här är ett MITX och jag blir alltid lite extra imponerad när jag ser de här varianterna i entusiastsegmenterna, för det är så mycket funktionalitet och prestanda på väldigt, väldigt liten yta, eller volym kanske man ska säga. För även ifall den här inte är lika inriktad mot överklockning som resten av MIG-serien så är det fortfarande ett väldigt häftigt bygge som har schysst strömförsörjning och framförallt väldigt högkvalitativt kretskort för att tillåta överklockning även i det här formatet. Sedan har vi också schysst funktionalitet, däribland schysst nätverksuppsättning. Vi har också USB-C med Thunderbolt, vilket är extra trevligt att se. Och så har vi dubbla M.2, varav den ena sitter på ovansidan med en Frozer-kylare och den andra på baksidan utan. Men sammantaget är det ett väldigt schysst litet monster, får man nästan ta och kalla det för sin storlek. Men det är med storebrorsan fullstora Z490 MEG Unify som det riktiga PC Master Race-skägget kommer fram och börjar fladdra i vinden. För det är nu vi börjar kika på de här riktiga överklockningsmonsterna. Och framförallt så har vi väldigt trevlig strömförsörjning och så har vi också lite extra funktionalitet som gör det väldigt, väldigt enkelt och kul att överklocka. Däribland så hittar vi både boot och reset-knapp direkt på kretskortet samt att vi har en statusindikator här för att felsöka. Därtill så har vi både BIOS flashback och CMOS clear på knappar på IO-panelen på baksidan. Och alla de här funktionerna gör det väldigt mycket roligare och väldigt mycket enklare att testa sig fram, ja, och hitta
kanske lite väl optimistiska spänningsnivåer och så vidare. Men det är väldigt, väldigt kul sätt att använda moderskjorten när man överklockar, och någonting som jag definitivt rekommenderar för dig som är en överklockningsentusiast eller vill bli. Men du som handlar moderskjort i den här priskategorin vill inte bara ha överklockningspotential, du vill ha gott om funktionalitet också, och det får du. Däribland så har vi trippla M.2 med Frozer. Du får dock hålla koll på vad du kan använda med chipsetet, för det är ju begränsat i antal PCIe-lanes, så tänk på det. Men sedan så har vi också till exempel dubbla snabba USB-C både för fronten och baken. Men så har vi också en väldigt schysst uppsättning för ljud, för här får vi även DAC-en ESS918 för lite extra tryck i ljudet. Så MEG Unify här är ett väldigt schysst allround-moderkort för dig som vill ha överklockningspotential tillsammans med väldigt modernt och trevligt moderkort i övrigt. Men det har ingen RGB, men vill du ha det så finns det i Ace istället, vilket vi tar och kikar på näst. Och att jämföra Ace och Unify är egentligen ganska tråkigt, för de är extremt lika. Stora skillnaden är att den här har en extra Ethernet, en 1 gigabit från Intel, medan den här bara har sin Realtek 2,5 gigabit. Utan det är framförallt i design och form de skiljer, där vi på Ace till exempel har accentfärger och ganska mycket RGB, medan den här är väldigt nedtonad. Så mycket här handlar om att det är samma use case, men för olika användare, eller användare med olika smak snarare, men båda är oerhört trevliga entusiastmoderkort för en gamer. Och sist ut, längst upp i kedjan och högst upp på toppen, så hittar vi MSI Z490 MEG Godlike, som till och med hade fått Kratos att börja fnissa som Rob Swanson, för det här är ett riktigt, riktigt extremt moderkort med extra. För det här är ju den här typen av moderkort som en entusiast som bara nöjer sig med det absolut bästa tittar på, för det är ju verkligen ett extremt moderkort. Och till exempel så har det extremt mycket RGB, vi har en skärm på den, vi har dubbla Thunderbolt och vi har extrem överklockningspotential, vilket gör det här till ett väldigt unikt moderkort för en specifik typ av användare, men det är ett väldigt trevligt och väldigt roligt moderkort därtill. Och just det, jag får inte glömma att den också har dubbla Ethernet, varav ena är en 10 gigabitare och den andra en 2,5 gigabitare. Och sen så kastar de med ett expansionskort för M.2, bara for the lols antar jag, för ja, det börjar bli lite löjligt, men det är väldigt, väldigt häftigt som sagt. Men nog sagt om Godlike, och tillbaka till oss dödliga som handlar i de andra priskategorierna. Och där kan vi väl summera att MSI har en väldigt trevlig line-up för Z490, där framförallt lägre mittensegmentet har flera modeller att välja på beroende på vår typ av användare. Framförallt så har vi också de här två för dig som gillar att överklocka. Så jag hoppas du hittat någonting som passar dig. Har du några frågor, ställ dem nedan. Och nedan hittar du också länkar till alla de här modellerna. Men annars så tar jag tacka för den här gången. Glöm inte att prenumerera. Och jag är Johan Pinet. Ses nästa video. Hej då!